Hej allesammans och välkomna till ytterligare en kalenderöppning. Idag ska vi öppna Estée Lauder Holiday Countdown. Och jag har aldrig öppnat en helt exklusiv Estée Lauder kalender innan. Jag brukar ju och har i år redan öppnat deras julkit, även om inte det är en kalender. Och det är alltid en 10 utav 10. Vill man ha det bästa från Estée Lauder så brukar det vara ett sjukt värde på det. Det här är, för det första, kolla det är magnet här. Ser ni? Åh, här är så lyxigt. Och den här är så jävla fin, kolla på den. Kolla vad ljuvlig, hur mycket, hur gärna vill ni inte ha den här framme i december då? Den är så fin. Och jag köpte den här på Åhléns, tror jag. Jag vet inte. Jag länkar den givetvis här nedanför om ni är sugna. Men Estée Lauder är ju ett riktigt lyxmärke och en av världens största skönhetsföretag. Snacka om pondus i det företaget eller? Och ja, den här var allt annat än billig ska jag säga. Jag betalade, oj, jag betalade så mycket pengar, jag vet inte ens. 4000 kan det räcka, jag ska titta här i min telefon. Det är ändå väldigt mycket pengar. Estée Lauder adventskalender, ska vi se vad som ploppar upp här. Jag betalade så mycket som pengar för den här. Oklart, nej jag vet fan. Jag vet inte vad jag betalade. Den verkar inte finnas kvar. Eller? I don't know, spelar ingen roll. 4000 tror jag kanske att jag betalade för den. Ja, it's expensive. De har haft kalendrar tidigare. Men de har inte... de har inte haft en 24 luckors tror jag i Sverige. Den verkar inte finnas kvar på Åhléns hemsida. Jag ska kolla vart den finns att köpa och länka den här nedanför ifall den finns kvar. Men den kanske helt har sålt slut nu, I don't know. Men vi börjar i alla fall, skitsamma. Det här är Estée Lauders adventskalender 2024. Nej, 2024, det är bara för 24 luckor. 2022 givetvis. Hoppas att ni taggar det. Lucka nummer 1 i Estée Lauder. Kolla vad snygga små lådor, kolla den går liksom. Ja, den är så fin, ja det är klart för att den är rund. Okej. Och gud, nu kommer inte jag kunna vända på dem. Här är något litet läppstift tror jag. Oh, so smooth, so sexy. Ett litet lipstick i färgen 333, det är ganska säkert på att det är en fin färg. Oh, den här har jag i full storlek. Det är som en roströd, helt magnifik. Det är deras Pure Color Envy matt formula. Och jag har den här i full storlek. Det är som en vacker roströd, ganska smutsig röd. Fantastiskt fin. Så jävla söt de här ministorlekarna. Jag älskar saker som är mini, som är, alltså ser ut som full storlekarna. Okej. Lucka nummer 1, klart. Lucka nummer 2 då. Alltså de är så fina på insidan. Jag dör, okej. Verkligen en välgjord kalender. Kanske den mest välgjorda i år. Och ärligt talat en av mina personliga favoriter. I hur det ser ut alltså. Oh, vi har också fått deras Pure Color Envy Kissable Lip Shine. I den röda färgen som heter. Ja du. Försök ni att läsa den här lilla skitlappen. Jag vet inte ens, jag lär mig aldrig heller om det är på långt avstånd eller kort, men jag tror att den heter Tender Trap. Jag ser inte numret tyvärr. Men sjukt söt liten grej. Jag hoppas inte bara att det är minis eller den här, den var så himla dyr. Men ni vet, vi har öppnat några lyxkalendrar hittills, typ YSL och så. Dior och sådär. Och är det någonting som lyxhusen liksom inte riktigt klarar av så är det kalendrar. Men Estée Lauder brukar göra så jävla bra value kits och som sagt julkitten och så. Så jag tänker ändå att är det något företag som kanske klarar det så är det Estée Lauder. Vi får se. Oh, det stod en liten lapp här vad det är och jag älskar den här. Blopp. Det här är en av mina favoritprodukter ifrån Estée Lauder. Och det är deras Revitalizing Supreme Plus Youth Power Cream. Det här är egentligen en av deras anti-aging-serie. Men den passar ljuvligt på mig som är torr. Det här är en ganska liten storlek. Den är inte stor. Det är 7 mil. Åh, den här är ljuvlig. Jag pratar om den här mer i min julkitsöppning. Jag lägger den här uppe i den här lilla... ja men ni vet, i hörnet här någonstans. Och sen kan du ju alltid söka på kanalen och titta i spellistan. Men älskar Revitalizing-serien, den är svinigt bra, ska jag säga. 4. Här tror jag också att jag vet vad det är för någonting. Ska jag säga. Nej,
Det var inte vad jag trodde att det var. Jag trodde det skulle vara deras eye makeup remover. Det här är deras mikroessens. Och det är en treatment lotion fresh with Sakura ferment. After cleansing, apply with your hands or a cotton pad AM och PM. Inte testat. I love to try new stuff. Det här är ändå en helt ok storlek för en essens tycker jag. Även om som sagt jag vet inte vad som är rimligt i en så här dyr kalender. Alltså det är svårt, du vet jag lever så blint när vi pratar om kalendrarna. Och nu när man har öppnat så jävla många, jag tror att jag har öppnat 110 nu eller 111, kanske fler, kanske ännu fler när jag tänker efter. Så tänker jag ju typ att jag har blivit sjuk i huvudet. Jag har ingen uppfattning längre, men 30 mil, absolut en, vad heter det, spara för mig. Eftersom jag inte har testat. Men en essens i alla fall. Oh, very nice. Look on the number 5. Aj, aj. Behöver nog någon liten pincett ändå. Ska vi se här. Sjukt fina det. De är ju så fin kvalitet de här lådorna. Okej. Okay. Oj. Vi har fått Estée Lauder's Perfectly Clean Multi-Action Foam Cleanser. Den är inte stor. Den här har jag en vän som svär vid. Och jag har inte testat den. Det är en foaming cleanser. Alltså den löddrar väldigt mycket. Och den är mer till normal till combination skin skulle jag säga. Är väldigt populär också. Jag vet att det här är en av deras bästsäljare. Men jag tror liksom inte riktigt att den är gjord för mig. Som är lite torrare. Men inte alls tråkigt. Gud vad den här nageln ser crusty ut. Jag har brutit av den som ni ser. Sorry about that. Fem var det. Igår åt vi saffrans, eller lussekatter och drack julmust. När får man då, när liksom får vi fira jul? Ja, ni förstår ju att jag gillar julen i och med adventskalendrarna, men ja, ja. I lucka nummer 6 så har vi ytterligare en produkt som inte jag har testat. Det är deras Perfectionist. Perfectionist Pro Rapid Brightening Treatment Ferment 3 och Vitamin C. Det här är alltså deras Vitamin C serum. Och jag har inte testat det här. Det är 15 ml ändå. Det är alltså ändå en ganska bra storlek på ett serum. Och serumen från Estée Lauder är inte billiga. So I'm excited. Jag har ju lite sådär en förkärlek för, eller en hat- och kärleksrelation med vitamin C. Fantastisk ingrediens om man hittar rätt vitamin C. Men en av de svåraste ingredienserna att hitta rätt typ av vitamin C. Så om du är typen som inte gillar vitamin C, testa en annan typ av vitamin C. För att när du hittar rätt, då är det guld. Skitkul! Okej, okay. Det är väldigt små storlekar hittills. Men vi får fan se. Lucka nummer 7, vi får se vad de hittar på alltså. En del utav luckorna har en liten lapp och en del har inte. Och jag kan inte säga vad det logiska är med detta. Oj, vi har fått deras Beautiful Perfume, eller? Nu ska vi då jag har ingen aning om. Åh, det är med en liten spray. Det här är en Langlang eller Moringa, nej jag skulle säga att det är en Langlang doft. Åh, jävlar vad gott den luktar. Många av er kommer tycka att den här luktar tantigt. Åh, jävlar vad gott den luktar. Den här luktar, alltså som sagt, det är så jävla konstigt hur vissa dofter, vissa doftminnen sitter så kvar till hela sitt liv. Men som ni kanske vet, speciellt om ni har varit med på kanalen från början, när jag vloggade lite så i början, så har ju jag jobbat på korttidsboende i flera år. Både på somrarna och året runt liksom. Och det här var en dam en gång som var på detta korttidsboende typ en hel sommar. Eller kanske en hel höst, jag kommer ihåg. Under liksom en hel säsong liksom. Nej, vi satt ute mycket så det var någon sommar. Och hon hade den här parfymen på sig. Jag kan ta gift på det att hon hade den här parfymen på sig. Och hon var en av de sötaste damerna jag någonsin har fått äran att ta hand om. Och jävlar vad gott det luktar. Okej. Och obviously jag keep, ni vet att jag behåller alla parfymer i alla kalendrar som jag inte redan äger. Och jag har inte testat en enda parfym från Estée Lauder, jag tror inte ens att jag har doftat på en. Så jävligt roligt tycker jag. Fattar att ni kanske inte tycker det. Här har vi då kanske eye makeup remover då. Ytterligare en micro essence treatment lotion med bioferment. Jag kan ju tyvärr inte säga då vad skillnaden är. Den här har bioferment och den här har Sakura ferment. Och jag kan inte säga vad skillnaden är. But I'm gonna read up on that. And keep all of them or some of them. That's exciting. Jag gillar när det är nya produkter. Fast jag gissar att ni inte gillar det för att
då kan jag säga så mycket om dem liksom. Lucka nummer 9. Har vi en ögonskugga eller? Åh! Color Replenish Lip Balm. Ah, undrar om det här är ett sånt här lip balm, ni vet, som ändrar färg med pH-värdet. Jag har testat lite sminke från Estée Lauder, såklart deras baser och lite sånt. Men inte tvär mycket, så ändå lite excited over that. Okej. Okay. Color Changing Lip Balm. Ni vet att jag älskar att få lip balm. Var det här 9 eller? Det var det nog. 10 har lite papper som sticker upp. Oj, oj, nu åkte lappen nu. Oj, oj, nu åkte läppglaset ner. Det är mycket oj, oj nu. I lucka nummer 10 så är det en ögonkräm. Nej, jag vet inte. Oh, det här är Revitalizing Supreme Plus Night Cream. Och jag har faktiskt bara älskat den här serien. Men jag har faktiskt bara testat ögonkrämen och dagkrämen och det. Inte nattkrämen. Och som sagt, oh, that's a keep for me. Storlekarna är inte jättestora, hörni. Och jag tror inte att de kommer bli större. Och det gör mig lite orolig. Jag vet att det är lyxkalendrar. Men fan, jag hade mycket förhoppningar på Estée Lauder ändå. För att de brukar göra boxar och liksom, du vet, så jävla trevligt. Men vi får väl se vad som händer. Lucka nummer 11. Alltså jag kan inte släppa förpackningen, hörni. Här är också en sån här Essence-förpackning. Vi har fått deras Soft Clean Infusion Hydrating Essence Lotion med aminosyror och Water Lily. Jag vet inte vad ni tycker om det här. Jag gillar ju verkligen Essence-produkter. Essence är, för er som inte vet, är typ en... för att förenkla det så är det typ en hybrid mellan ansiktsvatten och serum. Och är ofta väldigt återfuktande, någonting man kan klappa in i olika lager i huden. För att få mycket bounce, mycket lyster, mycket så. Och ofta gör de ju då kanske någonting extra. Och jag kan inte säga vad de här olika gör. Men jag kommer behålla dem och ta reda på det. Och definitivt börja testa. För att jag tycker att Estée Lauder, som sagt, det är nog mitt favorit typ lyx. Hus, eller vad man ska säga. Idag håller jag faktiskt på att spela in ett wear test på ett full face av Gucci. Eller ja, inte ögonen då. Men allt annat är Gucci. Och jag älskar många produkter från Chanel och Dior och så. Men jag tror att Estée Lauder har flest produkter som jag bara... Huh, om jag skulle välja ett så är det definitivt dem av alla dessa lyxiga saker. Det var 11 ju, jajamän. Då är det 12. Jag slänger ut de där lapparna, jag vill inte se dem, jag vill undersöka på egen hand. Jag vet inte varför han behöver så mycket papper, men här har vi i alla fall Revitalizing Supreme Youth Power Eye Balm. Och det är det tjockare ögonkrämen, ser ni vad fet den här är. Den här är en utav, om inte marknadens bästa ögonkrämer för äldre hud. Och människor som är väldigt torra, som jag kan vara. Jag har haft den här eye balmet i mitt makeup artist kit i alla år, eller i alla fall i väldigt många år. Det är en helt fantastisk produkt under makeup, för den återfuktar, den är som sagt, det är ett balm, den är alltså väldigt väldigt tjock men sjukt härlig. Love it, really good. Really really good. 13, ser fan inte, jo där. Den gömde sig i hörnet, hörni. Här har vi en tub till, så då är väl det kanske en rengöring till, jag vet inte. Jag ser inte så mycket av ett pattern. Ah, det är deras Water Glow Primer. Did not see that one coming. Det är alltså en lystergivande ansiktsprimer. Den där ska vi spara och testa. Jag älskar ju att testa lyst... Oj, förlåt. Oh. Jag satte någon lullulull i halsen. Jag älskar att testa både lystergivande och återfuktande primers. That's a keep. Jag är lite orolig över att saker är så jävla små i storlekarna. Alltså jag vet, men jag blir ändå ledsen. Förstår ni? Jag förväntade mig inget annat, men jag förväntade mig samtidigt mer. Förstår ni vad jag menar? Ni som har inte med, ni vet. Den här brukar dyka upp i kalendrarna i tid och otid. Det här är en av mina mest omköpta hudvårdsprodukter någonsin. Alltså det här är min boo. Och vi har fått en ganska stor storlek. Det är ändå 15 ml. Men det här är alltså Estée Lauder's Advanced Night Repair. Och om ni då tittade på den där när jag öppnade jul-Christmas-boxen, Blockbuster heter den, här på Estée Lauder, så vet ni att den här är liksom the love of my life. Jag köper alltid den boxen, för att fullstorleken av den här som man får i det kittet, den, det är typ vad boxen kostar. Alltså den och en sak till från Estée Lauder, så är liksom resten gratis typ i den boxen. Och jag köper alltid den av den anledningen så här års. I love this. This is amazing.
amazing. 14 var det. 16, 15. Och det är ett litet, jag tror att det är ett lipstick again. It's so cute. Det är deras Pure Color Envy i deras vanliga formula då, som är satin. I Rebellious Rose är det här, eller hur? Ja. Det här är 420 Rebellious Rose. Den här är skitfin. Också ett riktig Estée Lauder klassiker. Ni som vet, ni vet. Sjukt söt. I love it. Really cute. 16. Inga mascaror har vi fått, eller? Det kanske kommer. Det brukar alltid vara med, tänker jag. Men snälla. Här har vi Estée Lauder's Lip Repair Potion ifrån deras Pure Color Envy. Och jävlar vad gott det luktar. Det är läppbalsam, eller? Ska jag 100% testa. My goodness. My goodness, my goodness. Var det där 16, eller? Hello? I think it was. Här är 17. I 17 så har vi... Kanske mascara nu då? Det känns som en rund tub. Jajamän, vi har fått deras Sumptuous Extreme. Och den då bland annat är ju i full storlek. Gud vad blå jag blivit här uppe. Satte jag inte min ögonskuggsbas bra i frågan? Nej, men den här är superbra. That's all I have to say. Och den får man ju då också i full storlek i Blockbuster-kittet, om man är sugen på att testa. Vi har fått den såklart i Extreme Black 18. Jag tittar på min första julfilm nu. Vi har fått deras Advanced Night Repair Intense Reset Concentrate. Och det här är, för er som inte vet det, ögonvarianten, eller? Jag tror det. Jag är ganska säker, nu blir jag lite osäker på det. Den här är trevlig, jag har inte testat den här alls lika mycket som Advanced Night Repair. Alltså original, vad ska man säga, komplexet liksom. Utan jag tror att det här är serumet för ögonen. Concentrate Reset. Den har vi fan fått i 5 mil. Det är mycket för en ögonprodukt, ska jag säga. Man behöver så sjukt lite där. Var det 18 eller? Ja, tror det var. Kul! Vad fan är 19 då? Det finns fan ingen 19, jag vägrar. Jo. Det gör det visst. 19. Åh, där har vi fått deras Advanced Night Repair Gel Cream för ögonen. Och den här är också jättetrevlig. Jag skulle säga, som ni ser i konsistensen här, så är det här mycket mer av en gel. Som den också heter. Den är inte lika krämig, men otroligt fuktspäckad och otroligt trevlig även där under makeup. Jag skulle säga att den här är för alla andra. Medan Supremen där är mycket mer för en äldre eller torrare hudtyp. Så, I like that as well. Den är inte heller jättestor den här, men det är återigen en ögonprodukt. 5 ml. Jag älskar att jag bara, det finns ingen 19. Här är 19. Här är 20. Jag slängde iväg den på golvet, hörni. Så det blir ingen lucka nummer 20 för oss. Herregud. En penna, eller? En svart standard kajalpenna. Double Wear 24 Waterproof Gel Eyeliner Pencil. I färgen Onyx. Har inte testat. Men det är en svart gelpenna. We will never be stop being surprised. Av det. Det är en standard i alla kalendrar. I 21. Jag kan säga dock att vi har fått otroligt lite standardprodukter igår. Det är helt sjukt. Så lite nagelfila, så lite pincetter, så lite kajalpennor. Så lite allt sånt. Oh! Vi har fått Double Wear Stay In Place Lip Liner i 07 Red. Rött i all ära till julen. Alltså jag fattar att när man har öppnat lika många kalendrar som mig så är det bara som det är. Men vi har bara fått läppglans-ish i rött rött. Så I'm still excited. Och den här ska tydligen vara sjukt bra. Jag har hört någon. Undrar om det är Katie J. Hughes. Som älskar den här kanske. Skitsamma. Skittrevligt. Också en stay. Nu kommer ändå. Alltså röda läppar är ju något av det bästa jag vet. Och jag använder det alldeles för lite. Här är något lite större, 22. Jag tror att det här är en sminkprodukt kanske. Det här är, oh, Estée Lauder's. Jag vet att jag inte älskar att få
bronzers. Det här är i alla fall Bronze Goddess som ni ser på framsidan. Men det här är en av Estée Lauder's Hero-produkter och den här är jättefin. Vi har fått den i medium 02. Jag tror att jag skulle kunna ha den här, men jag har den här i den ljusaste. Men jag är osäker på om det här är den ljusaste. Och jag vet att vi inte ska tjoa och kimma över produkter till ansiktet, för det är inte så kul för dem som inte kan ha dem med de färgerna, man är för ljus, för mörk etc. Men den här är sjukt bra och mycket bättre storlek. Originalet är hella stort, jag har originalet. Så jävla stor. Två luckor kvar hörni. Lucka nummer 24. Vad har vi där i då? Nej, nu ljuger jag. Det här är lucka nummer 23. Jag har blivit helt vild nu. Nej, det här är Advanced Night Repair Eye Concentrate. Det är så här den ser ut. Åh, den här ska jag spara 100%. Det kommer med en sån liten spatel. Men vad fan var då förra? Du vet, nu blir jag superosäker. Intense Reset Concentrate. Vad är det för skillnad på den då? Och Advanced Night Repair som är min favo. Det måste jag ju såklart ta reda på. Men jag ska spara dem allihopa, because I really like them. Och sen är då lucka nummer 24. Jag hoppas att jag har fått med alla. Det är ju sjukt lätt att missa någon. Oj, oj. Men jag tror att jag har fått med alla faktiskt. I lucka nummer 24 i Estée Lauder's 24 blablabla adventskalender så har vi fått en parfym. Det är deras Beautiful Magnolias. Den här har jag faktiskt i full storlek. Och jag ska inte spruta med den för att... Jo, det ska jag. Jag ska spara den här minin ändå. Det här är en magnoliadoft. Jag kom på det nu. Den här har jag fan. Och när fick jag den här? Jag vet inte när jag fick den. Jag har fått den av någon. Den luktar jättegott. Jag hade typ glömt bort att det här var Estée Lauder. Den är inte väldigt Estée Lauderig på utsidan. Men det är en väldigt fräsch blomdoft med mycket doft av magnolia. Och jag har den här som sagt i full storlek. Och jag hade nog aldrig kommit på att det var Estée Lauder. Jag trodde att det var typ Dior eller så. Men det är ju onekligen inte det. Det här är en... 5-7 ml kanske, I don't know. Älskar att de små flaskorna även har en sån här. Så man slipper, ni vet, droppgrejen. Fin kalender, ja. Betalade jag 3 eller 4 000 för den, jag minns fan inte. Men jag betalade nog 3 000 för den ju längre jag tänker på det. Oavsett så tycker jag att det är väldigt mycket pengar för den här. Jag tycker definitivt att Blockbuster-kittet är ett mycket, mycket bättre alternativ om ni vill dyka in i Estée Lauder. Med det sagt så finns det jättemycket i den här som jag absolut vill spara. Men... jag vet inte. Ja, älskar ni Estée Lauder så kommer ju utseendet att vinna. Och vill ni testa mycket från Estée Lauder så är det absolut. Det är en rolig mix med bra produkter så att jag är övertygad om att många kommer att tycka om den. Men det är inte en av de bästa kalendrarna. Men däremot en av de lite bättre, riktigt så här lyxiga kalendrar får jag ändå säga. Och som sagt för mig så, jag är en sucker för den här. Alltså jag kan inte, förstå hur fin det är. So I'm still happy. Jag är faktiskt väldigt glad att jag köpte den här. Tack för att ni kikade på dagens video. Glöm inte bort att prenumerera om ni inte redan gör det. Vi börjar ju närma oss slutet på kalendrarna så njut medan ni kan. Lämna en kommentar. Tryck tumme upp. Titta på alla. Det gör mig superglad. Så syns vi igen snart. Hej då!